Tjolupa och varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Hoppas allt är bra med er och att världen fått det redan med oss helt enkelt. Jag filmar snabbt lite telefonen. Jag tänkte bara göra en liten snabb ursäkt. För att jag har inte lagt ut någon kanske videos på över vad det 5 dagar nu. Någon är säkert på att ta vägen sånt skit. Men det är för att jag inte mår bra och jag har lite ont i magen och sånt skit. Det är på grund av vissa situationer i de här lägenheterna som vi bor i. Men jag hoppas att jag kommer snart flytta ifrån i de här lägenheterna. Så jag kommer ha mitt eget. Och det ska bli kul. Så jag vill bara säga till er att jag kommer komma upp med flera videosar de närmaste dagarna. Jag ska testa någon video, så jag ska testa en sak också i några videos. Så att det är nice. Men jag hoppas att ni förlåter min ursäkt. Så syns vi i kommande video, lovar jag. Ha det bra. Ciao.